friska och lätta. Det är ojämnt. Nu ska loppen runda. Men håll om! Upp med handen nu. Sitt på ända. Och lätta. Inte hålla henne där. Du ska inte bara gå på hästen. Och upp med handen. Och minska tempo. Och minska. Och lätta handen. Och minska. Och minska. Och minska. Och minska. Du minskar du med. Ja, och lätt. Lätt. Upp med handen. Minska. Yttertyglen. Mjukna. Ja, så när du håller ett på hårt så hindrar du hennes knä. Korta tyglarna. Nu är hon på den här gången. Nu kommer jag ner ihop här. Ner ihop här. Ja, benen. Öka lite. Va? Nu ska du på istället. Upp med handen. Och minska. Och minska. Och minska lite till. Släpp efter. Och minska. Lite till. Lite till. Lite till. Korta dina tyglar. Håll om med benen igen. Bra jobbat, Kajsa. Och minska lite till. Och lite till. Och lite till. Och inte ge eftergift. Och lite till. Minska. Utan att tyglarna blir för långa. Och lite till. Du kan en växel mindre. Och korta tyglarna då. Och korta tyglarna. Och minska lite till. Och lite till. Kom igen, Kajsa. Jobba, jobba, jobba. Och mjukna. Och så minskar du igen. Utan tag. Bara ni faktiskt. Ja. Förbereder du en avsaktning. Ja, och så mjukna. Så släpp löp henne följd hur långt du vill.